halv tio och vi har precis lämnat Maison de Côte. Det betyder typ mitt hem. Så vi är på väg till Colombo. Och där ska vi... Och jävlar! Det var bra, var lugnt. Inga problem. Där ska vi till en tatueringsfirma. Clay har lite idéer och jag ska kanske göra en cover up på min orm. Det rullar på! Det är ungefär 4 timmar körning dit upp tror vi, så att 15 mil. Vi har kört 98,6 mil med den här lilla sötnosen nu. Jag får kolla kartan först för det. Alltså min puls. Inne i Colombo. Klockan är... Ja. Jag kör som en äkta lankes. Fy fan. Alltså, det är på rampen där bak. Ja men bussarna här. Alltså det är inte lite tut. Utan det är... Ja, och så vill de preja ut den hela tiden. Hela tiden. Och det... race, bara ser gasa, rejsa. Nej. Ja, har det varit mitt fel någon gång? Jag har 120 i puls. Åh, oh, bara sitta still här. Okej, nu ska vi till en tatueringsstudio. Vår konsultation för imorgondagen. Japp. Hoppas vi. Det gick inte riktigt som planerat. Det var lite rörigt. Jag kände mig bara stressad så jag sa vi skiter i det. Och sen så började han med dig. Och sen när han insåg att det var imorgon. Ja men jag har inte tid. Vi hade bokat imorgon och konsultation idag. Ja. Vi har skrivit det flera gånger så det kändes lite B. Men ja. Vi får hoppas att resultatet blir bra. Ja, nu har vi bokat in och fixat Clays vingar imorgon och kanske kvalan också. Ja. Det ska ta 67 timmar, jag får inte vara med så vi får se vad vi, du och jag, hittar på imorgon. Nu åker vi till hotellet. I know the next morning when the sun goes up. It might be the last day of you. Byggställning runt halva hotellet och de håller på och byggjobbar precis utanför våran dörr. Det är som hemma. Det här var vårt dyraste och lyxigaste hotell. Nej då, jag är inte bitter. Klockan är 22. Nu har vi... Ni gick härifrån 4:30. Och vi har gått 26 000 steg. Innan hade vi gått 2 000 kanske. Ja. Fan, det skulle ju ta en timme att gå dit. Beroende på vilken värld. Jag tror vi gick 2,5 timmar dit. Och sen tog vi lite tuk-tuk ett tag. På tillbaka vägen. Och sen så stannade vi och käkade. Och så gick vi igen.
Sen stannade vi och köpte kallingar till honom och sen så har vi köpt lite snacks och så har vi sett massa munkar som hade någon... Och eldshow. Ja, men det var ju munke... Ja, arbetisterna var ju bara munkar ju sist. Ja. Och sen så gick vi för långt när vi väl skulle hem. Åh herregud, vi hörs imorgon hörni. God morgon från ett väldigt väsnandes fyrstjärnigt hotell. Nej då, jag är inte bitter. Kanske inte fyrstjärnigt i våra ögon. Vi äter frukost. Den var absolut inte fyrstjärnig enligt mitt tycke. Det var lite potatis och det var lite korv som inte käkade och det var ett stekt ägg. Lite frukt. Och väldigt mycket våfflor. Det är ett billigare Scandic skulle jag vilja säga. Det konstaterar vi. Om någon timme ska vi bege oss till tatueringsstudion. Clay kommer att försöka fixa till sina vingar. Och ja, vad jag ska göra det vet jag inte. Vi får se. Vi är klara ikväll någon gång. Då kommer vi i mörker sätta oss och köra till Negombo. Det blir kul då! Så, då har jag lämnat av Clay för ett tag. Jag tror det kommer bli jättebra. De får länge hans vingar ner till. Jag ska försöka gå in till stan utan att bli skämmad och uttittad och uppvaktad och allt det där ni vet som man får stå ut med som vit, ensam, ung kvinna. Är jag ung förresten? Ja. Kolla, där står det Swedish Trading Company. Klockan har hunnit bli 2:30 och jag har gått 2,5 timme då. Jag har inte hittat något bra ställe att äta än. Jag vet inte hur det går för Clay. Jag känner mig fruktansvärt äcklig. Stora lökringar under armarna. Jag är så förbannat trött på alla som vill ha mina pengar. Jag skulle kunna ge en 20 till en tiggare. Men det bara, sen kommer nästa tiggare om 20 meter till. Som också vill ha en 20. Det är typ 0,3 kronor. Så det är inte, alltså det är inte mycket pengar alls. Det är bara ören. Men jag har inte bara typ 5-20 lappar på mig. Och taxi. Taxi! Epa-one. Good Bradley. Hur känner du mör? Två på samma gång och saftigt. Ja. Det var en upplevelse. Ja. Ska vi se då? Det var lite kvar här i hörnet. Det är jättedålig skärpa, vi får filma sen. Every guy I've met, we fell in love at a bad time. Getting insecure, questioning myself on the way down. Now I'm so tired of resultatet från igår. Koalan har fått sig en liten uppfräschning. Lite annorlunda. Ja, verkligen. Mycket mer skugga och... Jag ska lägga in en gammal bild där bredvid. Ja, det gör jag. Där. Och vingarna. Handmålat. Jag tror vi var där 7 timmar. 7 timmar. Men då hade de med båda, men bara måla vingarna tog ju 2 timmar. Ja. Och sen hade jag ett parti, jag hade 2 tatuerare som var och naggade på mig. Det var lite svettigt faktiskt. Mm. Men, nu var det klart. Nu är det klart.